använda det här videoklippet som vi la på Facebook och sen vidare till YouTube. Det var helt fel. Vi hade kul den dagen så alla tre bestämde oss för att vi skulle göra en videoklipp där vi örfilar Oscar. Som ni vet så han känner ingenting. Och han brukar inte le, som ni bara vet. Ja, det var, vi är grannar och vi är bra kompisar, vi går i samma skola. Så ja, det var allt för mig. Jag var helt jävla billig på min idé att ladda upp. Jag sa så här till Melbourne, ladda upp bil. Jag vet, jätteroligt. Men jag skrev beskrivningen också. Ja, liksom, skulle det bli så att gå så här jävla långt? Liksom överdrivet.